Tjena. Hallå, hallå. Hej. Välkommen in. Tack. Sebastian heter jag. Okej. Okay. Ja. Jag tycker du liknar någon som var här förra året som jag frågade så här. Ja, jag tror inte det. Jag är egentligen från Finland. Så. Ja. Du, vad ska du köra för någonting, Sebastian? Like a Stone. Förlåt? Like a Stone. Like a Stone med... Av Audioslave. Ja, mm. Kör igång. On a covert afternoon and a room full of emptiness like a freeway. I confess I was lost in the pages of a book full of dirt, reading how we die alone, and if the good will lay the rest. Sebastian and... sa att nos, här är vi din publik. Regel nummer ett, kolla på publiken. Men Sebastian, hur länge har du hållit på med sång? Ett par och två. Kanske. Ett par, två år? Ja. Sjung jättemycket nu. Laga jättemycket mat nu. Det skulle bli mycket lagarna i helgen här. Eller så kan du söka till Sveriges mästerkock och fokusera på matlagningen. Ja, där sa du någonting. Där Nicky, har vi det! Nicky, Sebastian, tack för att du kom! Nicky! Nicky! Du skriver jag. Schackmästare Nicky. Vi kör på det, vännen Sebastian. Mm. Och kock. Yes. Aha, visst vet att kock är min dröm att bli. Mm. Det blev jag aldrig. Jag blev något annat. Det blev Anders Bagge. Ja, men jag hade gärna varit Anders Kock Bagge. Ah, okay. Ja, okej. Sebastian, det lät lite konstigt, yes. Anders. Tack. Ha det bra. Ja, Anders Kock. Tillsammans.